Här har vi våra nya lättmatros, kapten Frey. Jag ger honom en liten applåd. Han är himla fräck och bra. Du, han är faktiskt inte, det är så att han är expert på att tvätta. Han är inte fräck matros, utan han är tvätt matros. Ja, visa. Det var därför vi tog honom, för vi måste ju få våra kalsonger rena ibland. Har ni förresten några gamla kalsonger, kan ni stänga upp dem? Kan ni få dem rentvättade på en gång? Det går väldigt snabbt. Vad är det snabbaste på det? Ja, det spelar ingen roll om det är gula eller bruna. Vi tar alla kulörer. Det blir någon slags kulörtvätt ibland. Gult är fram och brunt tillbaka brukar det vara. Jag vet inte vad det tar för temperatur idag. Är det 100 grader? Ja. Du får göra det snabbt, va? Ja, fort. Jag står här och hänga. Är du beredda? Ja. Är ni beredda? Ja, jag ska bara passa på att säga det att kapten Tvätt börjar här. Alltså mellan Biscaya och några goda hubs. Det går på alltså 60 knop på maskinen. Det är ni. Okej, nu kör vi. Det är ju sydligt. Fan, det var 60 här.